Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Men först och främst så fick ju vi oss en riktig näsbränna av Örebro sist vi möttes. Som jag tycker har... Det har liksom kanske hjälpt oss lite grann, för vi har fått börja om och börja jobba tillsammans igen och gjort mycket bra saker tycker jag sista tiden. Dock tycker jag ändå att första 10 i första perioden så tycker jag att Örebro är bättre än oss. Och kontrollerar den första halvan av matchen och mycket aggressivare än oss, så vi hamnar lite på hälarna. Men jag tycker sen andra halvan av första perioden så tycker jag att vi kommer mer och mer in i det och börjar få igång vårat spel lite grann. Så att vi går in efter första, vi ligger under tror jag, med 1-0 kanske. Ja, men ändå så där känns helt okej ändå tycker jag. Och sen tycker jag andra perioden, även i tredje, så tycker vi spelar ganska bra ändå. Jag tycker det är en ganska svår match Örebro borta. Det blir liksom inte så mycket ytor att spela på. Men jag tycker att vi kanske lite naiva ibland och så där, men vi försöker spela hela tiden och jag tycker det är det som gör att vi till slut lyckas ta 3 poäng. Det är de första poängen vi tar av Örebro år tror jag, om jag inte har misstag med. Så jag tycker faktiskt att vi gör en ganska bra match. Så det känns skönt att få de här 3 poängen. Jag tycker faktiskt att det är rättvist också. Nej, men vi visste att det skulle bli en svår match idag. Leksand har haft en fin form här under en längre tid. Och även om vi gjorde en bra match tycker jag uppe i Leksand, så är det precis som Challe säger, att man lär sig ju saker också. Det visste vi att de skulle ju förmodligen försöka vara starkare framför egen kasse, där vi gjorde flera mål förra matchen, vilket jag tycker de var, och det är en ganska tät match. Däremot tycker jag, om jag tittar liksom på kampmomenten ute på isen, då tycker jag Leksand vinner flera dueller än vad vi gör matchen igenom. Och det som jag kan vara besviken på, det är ju lite hur vi förlorar matchen. Tycker inte vi riktigt kommer upp i nivå idag. Men vi hade kunnat vinna matchen. Vi släpper igenom första målet, skottlinjen. Som blir så viktig i sådana här täta matcher. Att man verkligen kan, även om inte spelet är där till 100%. Att man verkligen kan vinna matcher på att jobba hårt. Och verkligen vara i vägen och spela bra försvarsspel. Det blir en jättesvår puck för Arne i kassen. Det går igenom 2 av våra spelare som blir skymmare. Det är jag missnöjd med, att vi inte kan ta den på oss. Och sen 2-1 målet har ju vi pucken ute vid sargen. Det blir en låg turnover och sen avgör Leksand matchen. Visst, det är misstagen spel, men samtidigt så ska vi lära oss och kunna liksom vara med och leka i slutet på säsongen, så måste vi kunna hantera den här typen av matcher bättre. Men se på spelet helhetsmässigt så tycker jag ändå Leksand vinner rättvist. Nick Ibert gick av där inför tredje. Vad var det som hände? Jag tror att det var hans gamla skada som gjorde sig påmind. Jag tror inte det hände något speciellt. Känner du orolig för det nu framöver? Alltså jag tror att den skadan han har haft, så kan det nog bli så. Det var mitt medicinska öga säger.